då är det dags att jämföra fyra stycken 22-tums LED-ramper. Det här är då Land Rovers halvljus, Land Rovers helljus. Sen lägger vi till Crazy Rides LED Force 74505, ser ut sådär. Och så byter vi till OptiBeam Dual Captain, ser ut sådär. Och så byter vi till Award, Swedol's Award. En böjd 105 watts ram, ser ut sådär. Och så byter vi till HBA. Styx, HBA Styx, ser ut sådär. Om vi tittar på de här tre, så HBA Styx når långt. Den lyser inte ut så jättebra i sidorna, men den når långt och den har ett varmt ljus som minskar reflexerna. Jämför vi den med OptiBeam Captain Dual, som ser ut sådär, så får vi en betydligt bättre utlysning i dikesrenen. En mer samlad, koncentrerad ljusbild på OptiBeam. Men den når inte riktigt lika långt och den är lite kallare i tonen. Tar vi Crazy Ride LED Force, så den är ännu kallare i tonen. Den ger en bra ljusbild, lyser ut lite mer åt sidorna, men ger inte lika mycket ljus som OptiBeam, som ser ut sådär. Byter vi till Swedol, som vi har där. Det är Swedol's Award 105 watts böjd. Så ger den också en ganska bra ljusbild med tanke på vilt. Det är därför jag talar om en bra ljusbild som lyser ut dikesrenarna. Tittar vi då än en gång på HBA Styx, som ser ut sådär, så är det betydligt mer betoning på längre. Alltså den lyser längre bort, den är starkare, den är mer för öppna landsväg, motorväg och så vidare. Den intressanta jämförelsen här är ju just HBA Styx och OptiBeam. OptiBeam ger ett betydligt bättre ljus för den här typen av väg där det är gott om vilt och så vidare. Ska vi ta dem en gång till stillastående, så börjar vi med Land Rovers helljus. Har vi där. Där har vi Crazy Ride LED Force 74505. Där har vi OptiBeam Captain Dual. Och där har vi Swedol Award 105 watt böjd. Och där har vi slutligen HBA's Styx